Det är nämligen så här också att nu har vi i studion här en hel uppsättning med musikinstrument, trummor, mikrofoner, gitarrer, bas, förstärkare och allting. Mats Liljenberg var nämligen här igår kväll och soundcheckade ett band som heter Dia Salma som spelar på Lisebergshallen ikväll. Det är en rockscen som har byggts upp här inne. Ja, det är en punkrockscen är det. Och de kommer att spela live här i studion nu under morgonen och ikväll live i Lisebergshallen dessutom. Fräckt. Och sen ska de signera skivor idag tyckte jag läste någonstans med och de är med i alla Göteborgstidningarna idag. Ja, det är det hela tiden. Oj, nu rev jag sönder det. Sidorna, då kommer det ett nytt brev snart. Ja. Peter ska ge i att riva sönder tidningarna. Ja. Vad sa du nu? Att det står i tidningarna, ja. Ja, i alla tidningar står det något. Men vi kan ju köra tidningsrubrikerna istället så passar det ju liksom in då. Eller Peter? Ja. Är det funka? Ja, ja. Det som är på gång nu närmast det är ju alltså, ja det blir ju nyhetsvepet då här. Men efter det så har vi Dia Salma alltså. Vi ska prata lite med någon eller några i bandet. Sen blir det livemusik här alltså. Det blir punk denna fredag morgon. Återfredare. Och Mats var här sent igår kväll och roddade. Kom fram till mikrofonen här Mats. Det var man har lite förutfattat, men du säger att det är punk och så man har lite förutfattade meningar. För jag har varit ute och hälsat på dem, de är ju otroligt trevliga va? Jo, och jag förväntar mig mer så här, hallå killar, så här, folk helvete med. Men så, något sånt var det inte alls. Att de är mer som orcher. Det var ju roligt när vi kom i morse efter att Mats och de varit här och roddat igår. Det första Peter uppmärksamma är att det står två ölburkar öppnade på en högtalare här efter roddningen igår. Men de var inte urdruckna va? Den jag flyttade var ju tom. Så den tog. Ja. Men hur gick det igår Mats? Du har ju varit nervös inför detta med ljudet och allting. Nej, men det är första gången vi kör så här med full sättning med trummor och elinstrument om man säger så. Men det avlöpte det förvånansvärt väl. Gjorde det, ja. Och du har även i förväg spelat in lite hur det lät. Och jag lyssnade på den soundchecken. Lät jättebra Mats alltså. Du behöver inte vara orolig för 5 år. Du behöver inte håsa för mycket. Nej. Men fan ta det om du inte låter bra. Och kom ihåg att det är arga människor du har att göra med de här Dia Salma. Inte arga. Jag sa att de var snälla. Alltså, sa du det? Ja, ursäkta. Med Dia Salma. Jag var ute och hälsade på de här. Ja. Jättetrevliga var de allihopa. Inte alls arga som du påpekade där, Peter. Utan snälla. Ja, precis. Ja, ja. Ja. Så att det blir bra. Vi ska prata med två stycken ifrån bandet här. Sen så ska vi köra en liten soundcheck med Mats. Och sen så blir det livemusik i studion. Två låtar ska de köra. Det ska de göra, ja visst. Och sen så såg jag att de stod och viftade med biljetter och grejer ute också. Så det kan väl vara bra att extra uppmärksam. Till konserten. Ja, tror det. Någon minut efter 8 är klockan hos morgongänget. Det är nu, jag ska bara ta bort en låt här så ska det bli trafiken och sen blir det nyhetssvepet och efter det Dia Salma alltså. Men nu ska vi, nu ska vi prata med Dia Salma här va? Och vi ska ha fram två stycken spokespersons här till till mikrofonen. Ni får dela på den mikrofonen där då. Och dela stol också. Ja, ni får göra. Ja. Ja, den som är längst, det måste vara du får sitta ner. Just det. Han är äldst. Så då ni ska få lite musikalisk vignett också. Dia Salma alltså, det blir applåder. Welcome. Och då pratar vi Stipe och vi pratar Pontus här va? Ja. Yes. Och välkomna till denna studio. De var här sent igår kväll och soundcheckade också. Jajamän. Hur gick det? Det gick här faktiskt himla bra. Gjorde det ja. Var ölen goda? Supergott. Ja. Vi hittade några. Det var er personal tror jag som hade lämnat kylskåpet där. Ja, det var över från personalfesten. Ja, det I övrigt så är det vinster i tävling som vi har. Alltså ni är med varenda tidning idag, vet ni det? Ja, vi såg den. Det var lite blandad. Kompott sådär. Men det var någon bild på Ulke som vi inte kände igen. Men den var fin. Var det inte Ulke på bilden menar du? Jag tror inte det. Eller jag har aldrig sett han så i alla fall. Så jag... Är det så noga tycker ni? Nej. Fan. Det var en skäggig hiphopare utan hål här i någonting. Men jag pratar Ulke och allt möjligt här. För någon nu som är inte insatta i detta, om vi tar dig Pontus. Du får nästan dra vilka det är i bandet här. För det är återförening på gång och allt detta. Ja, det är jag då Pontus. Och sen har vi herren här bredvid Stipen som spelar trummor. Och sen... En bit bort så har vi de två långhåriga som alla känner igen. Och det är Ulke. Ulke och Stickan. Och Stickan, ja just det, precis va. Men var det 10 år sedan senast eller? 9 va? 9. 10. 11. 11 år sedan. 11. 96. Okej. Och varför blir det nu då? Ja, varför inte? Nej. Vi har försökt att få ihop gänget sådär ett tag, men det har inte funkat. Men vem har varit det svårast, så att säga? Är du Pontus?
Nej, jag trodde det själv, men det var, nej, det var nog inte så. Nej, jag tror det, alltså, det är ingen som har varit svårare än någon annan. Det är bara det att vi har bott i konstiga städer och det har varit så här råddigt. Och... Vilken stad har varit konstigast, tycker du? Ja, jag tycker personligen så tycker jag nog Malmö är skummast. Alltså, ja, jag var där i ett år, det ska jag göra aldrig om. Oj, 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 nu ska vi komma ihåg att tv-delen av det här programmet går ut i Malmö också, så vi kan ligga lite lågt här. Ja, det var just runt Dalaplan, det var ingen hit alltså. Men alltså, några av er bor ju i Göteborg, va? Ja. Mm. Är det du Pontus? Ja, och Stickan bor i Göteborg. Och det funkar bra, va? Underbart. Ja, bra. Det är en av de bättre. Oj, oj, oj. De vet precis hur de ska sälja in sig. Ja. Ikväll, hur blir det i Lisebergshallen? Är det fullsålt ikväll? Eller? Jag tror inte det är fullsålt, men det blir ju himla roligt. Ja, det är klart. Ja. Och det finns ju möjlighet att köpa biljetter idag också, om det skulle vara så. Absolut, oh, ja, absolut. Ni satt och viftade med någonting där ute förut, så det kan vi ha i bakfickan. Titta. Det är tre par biljetter, tror jag. Ja, det verkar så. Ja, det tre par biljetter till kvällens spelning. Men de tar vi inte nu, de tar vi snart där. Vi får höra hur det låter först och se om det är värt att låta ut. Ja, ja, absolut. Men alltså, nya platta nu, hur är den gentemot det gamla? Samma fast bättre. Bättre? Ja. Jag läste någonstans i någon intervju att det blev lite mycket garage, tror jag Ulke hade sagt. Ja, men så? Ulke ska du fan inte lita på. Alltså. Han har gjort en intervju för mycket, då blir det, vet man aldrig. Han vet inte själv vad han har sagt. Det ska inte. Men vad är det för ljudvolym och så? Sen behöver man, är det hörselkåpor på? Ja, det är det. Barn och ungdomar. Ja. Ja. Mm. Ja, men, vi hade ju en praktikant här för ett tag, den Prao, va? Lisa. Mm. Hon flaggade och skickade sms igår för att hon ville komma. Hon är ju så hardcore-fan, va, till er. För hon var med in i studion när ni spelar här. Det är klart. Kan hon inte ta och sitta mitt i sättningen under uppträdandet? Jag vet inte om hon får plats så får hon det. Ja, men då, i basrummet. Men då, herregud, då får hon tinnitus. Helt ung. Vad är Lisa? Har du sett Lisa, Mats? Ja, men ropa in Lisa. Skicka in Lisa här. Har ni mycket unga fans? Liksom nya fans nu när vi är i reunion? Ja. Det har vi faktiskt. Det verkar vara en ny generation som... För när man ser punkare på stan och de har lite så olika bandnamn skrivna, då är det bara så här som man själv känner igen från förr liksom. Mm. Finns det ingen nytt bra punk? Här kommer Lisa, kom in Lisa, kom in. Jag har lite... Kom med henne Lisa. Nej, hon vill inte. Nej, inte fråga. Jag står här och lyssnar. Ja, ja, visst. Jag står i dörren, glipa på dörren här. Namnet Dia Salma, var kommer det ifrån? Jag är en ordbok. Okej. Okay. Nej, vi behövde ett namn och sen... Snabbt som skjutsingen skulle vi ha fram ett namn. Så alltså var det typ blinka och kolla och så blev det Dia Salma. Ja, men det funkar ju bra. Ja, visst, det funkar också coolt. Ja. Alltså. Men har det legat er i fatet någon gång och heta Dia Salma? Nej, aldrig. Nej, första året vi spelade på Hultsfred, då hade de telefonsvar. Då sa de att Pia Plasma skulle spela. Jo, men vad, Kent, vad sa du? Ja, vi hade förra veckan så här, vad händer nu i nästa vecka? Kent rusar ut till tavlan och så läser han. Att Dia Palma kommer hit. Dia Palma. Ja, men det är inte långt ifrån. Bra, vi gör nu så att vi kör en vanlig låt som vi brukar göra här i radio-tvn. Under den tiden så soundcheckar vi igen då. Och efter det så blir det livemusik här då. Och oj, två låtar har ni lovat att bjuda på. Aj, så det blir en låt ur det kommersiella träsket nu. Ja, först. Ja. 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 Och sen är vi tillbaka 11 minuter efter 8 av morgonen. Morgonhänget med David Guetta, Love Is Gone, Mix Megapol, Radio City och Kanal Lokal. Och här har nu soundcheckats, vill jag lova, utöver det vanliga kan man säga. Och det låter bra. Ja, det låter bra. Högsta volym ever här inne. Ja, visst. Mm. Får bara höra så vi har med. Dra lite gitarr och lite trummen bara lite så får man höra att det är... Jag tror det låter. Ja, det går bra. Nu gör vi så att vi tar trafiken här och sen efteråt blir det live här alltså med Dia Salma. Tack så mycket. Det kommer sms också, Linda. Ja, innan de ens har börjat Dia Salma så kommer det in så här massvis med hyllnings-sms då, att de är så grymma och så. Ja. Men bland annat så står det så här, hälsa Dia Salma och tacka för 3 år sedan föddes vår son till tonen av gryningstid. Oj, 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 vad trevligt. Det är en bra start i livet. Ja, man behöver lite drag där när man ska föda, precis. Ja, precis. Ja. Så är det. Vad är det vi kommer att få höra här nu? Blod. Va? Blod, ja. Just det, jättebra. Från nya plattan då. Jajamän. Dia Salma, varsågoda. Jag finns på läktaren och jag väntar på att matchen och de ska ta sig ut. Jag sitter där med min längtan, jag får följa med grabbarna ut. Mitt lag, det spelar ingen roll.
som vinner just idag. Jag skiter i eran boll, jag vill ha blod. På stan är spelet redan igång, så jag skyndar snabbt och var med. Jag hittar någon som jag sparkar på, fast han redan har sparkats ner. Mina händer, mina armar, mina ben, med nedstänkta av blod. Men det är charmen i vårt spel. Jag vill ha blod från motståndarnas lag. Ge mig blod, för det är ju match idag. Och någon måste vinna, och det blir jag. Herregud, vilket ställ, om man får säga så. Jag säger det. Ja visst, det är grymt bra. Vilket jädra öv det blir ikväll. Ska du gå? Va? Hör du någonting förresten? Ja men det var grymt, jag sprang ut i kontrollrummet också för att få liksom extra feeling. Ja visst. Ja, det här ska vi. Ja, vi är riktigt bra, kanon. Det blir mera, vi får ta lite finkaffe här nu. Ta det och kranmatten om vi vill också. Nej men. Ja, det skulle vara. Det står på sms, en riktig Gais-musik. Grymt. Ja visst. Ja det var roligt, vi får göra så här att vi tar, hur gör vi där? Vi går nog till reklamen tror jag vi gör, yes, faktiskt. Yes, tar lite kommersiella budskap. Kommer tillbaka snart, gör vi här med mer av Dia Salma och Småland. Ja, så härligt. Det är fredag morgon hos Morgongänget och det är varmt här i studion nu med alla de här förstärkarna och detta, va? Jag drog precis på den här, nu stänger Kent av den asien. Ja, kylaggregatet, men kan vi ha den rullande lite bara, lite puttra lite i bakgrunden, just det. Hur blir det med luringen då, Peter? Ska det bli någon luring tror du? Ja, eller? Visst, ja, vi får hinna med det när Dia Salma har lämnat av här. Så gör vi. Det är mycket som har fått stryka på foten idag, för det är sånt jävla späckat tema. 3-9 efter luringen och det ska bli livemusik. En låt till som är lite mer finstämd, säger de själva här då. Ja, dra ner stämningen, ja, tyckte jag det var någon som sa. Okej, vi får se här. Men först då ska vi bara sticka in Marie med trafik. Vi får inte glömma av biljetterna. Det var ju 3 par biljetter också till Dia Salmas spelning ikväll i Lisebergshallen. Och de kan vi dra iväg här nu under låtens gång. Så det kan säga, vi inte göra det som ett sms. Att de, sms? Det blir svårt att svara i telefonen när de spelar. Ja, just det. Ja, det går ju inte. Så, de 3 första sms'en där det står Dia Salma på. Rättstavat. Rättstavat också. City, mellanslag, Dia Salma och 72123. Ja, så får det bli, ja. Och sen kan vi ju säga det att de signerar skivor idag också på Kungsgatan på Rockhouse. Ja, men det är ju ingen reklam. Jag har inte sagt att folk ska springa dit eller någonting. Nej, det har du inte gjort, men ändå så är vi i gränslandet här nu igen. Man måste ju säga var folk tar vägen, för vi sa ju Lisebergshallen förut också. Ja, det gjorde vi i och för sig, men det är ju mer som en upplysning då. Ja, det är 17.00. 17.00. Okej, vad är det vi får höra här nu då? Det döende barnet.
Ett dödbarnet. Det dödbarnet. Ja, det dödbarnet, just det. Ja. Okej, Dia Salva och Smorgonhänget, varsågoda. Trött, nu vill jag sova. Blott jag vidit hjärta slumra får. Gråt och gej, det skall du först mig lova. Ty på kinden bränner het din tår. Här är kallt och ute stormen tjur. Men i drömmen allt emot mig ler. Och när jag mitt trötta öga slutar, jag det söta änglabarnen ser. Ser du ingen, hör du hur det klingar. Under en musik lägger du din kind mot min. Den är våt, men jag den glödhet tycker. Moder, jag vill alltid vara din. Men på dig mera tårar djupa. Gråder du, så gråter jag. Vill ögat sluta. Moder, se, du kysser ängen mig. Moder, se, du kysser ängen mig. Moder, se, du kysser ängen mig. Salma och Smorgonhänget, 13 minuter i 9 år återigen. Ja, fantastiskt roligt. Live ikväll alltså i Lisebergshallen. Det blir lite, när blir lite snutt blir det. Ja, den yes. Behöver inte skämmas för den heller. Det var jättebra. Ja, verkligen inte. Kanon, tack så hemskt mycket. Vi tar biljetterna. Lycka till ikväll också. Underbart. Ja, verkligen. Herregud. Ja, vad mycket sms där kommer. Alla vill gå på Dia Salma ikväll. Och jag menar, vinner man inte biljetter här så... Finns det ju biljetter kvar att köpa. Ja, men du får plocka ut de tre första. Ja. De tre första kommer vi kontakta sen, det lovar vi. Åh, herregud vad mycket SOS.